Jericho är lagets stora bolltrollare och artist. Först var jag blyg, men de var ganska öppna laget, så det var ju en enkelt att komma in. Var du blyg i början? Ja. Det ser inte så ut nu. Nej, nu är jag lite kaxig. Vänder, böj på benen. Vänder hit. Just det. Så du behåller foten i så att vi roterar. Den här måste du behålla i. Kom runt med den andra. Rotering. Så ja. Bra. För 5 år sedan startade han laget Olympic. Jonas Autio, tidigare elitspelare och landslagsman. Bättre pass! Hade insett att förutsättningarna var begränsade för personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Om man hade intresse för till exempel just basket. Bra! Jag var borta från basket i många år, 10 år kanske, innan jag återkom som tränare. Så jag fick lusten tillbaka. Och mycket handlar givetvis om den här målgruppen som har gjort att man har fått glädjen tillbaka när det gäller idrott. Han har i hela sitt yrkesverksamma liv jobbat med daglig verksamhet. Och där han verkar nu har han infört idrott som det viktiga målet. Den första i sitt slag i Sverige. Det fanns ett behov. Jag fick veta det, att basketintresset på gymnasiesärskolan var ganska stort. Så då var det naturligt att börja. Sen vill vi springa så fort vi kan ner. Sluta inte springa, utan spring hela vägen till korgen så får ni pass. Ett par av spelarna har också fått chansen att utbilda sig till tränare. Kjell Rosén, lagkaptenen, är en av dem. Kom igen nu, nu får du lite tempo. Som hjälper nya att komma in i laget. Där mycket handlar om koordinationsövningar och att framförallt bli vän med bollen. Bra, Isak! Spelarna i den här gruppen har stor respekt för de här killarna som håller i träningen nu. Sedan att få vara tränare innebär också att man växer mycket som person. Så det har varit både för spelarna och för Jericho och Kjell här som tränare, så betyder det mycket, tror jag. Jericho, som alltså blivit tränare, har utvecklats snabbt sedan han kom till Olympic. Det är min största glädje att få visa mina grejer till. Det är därför jag håller på att utbilda mig till coach. Jag har faktiskt börjat att inse att träningen ger färdighet i alla fall. Varför tror du att du är lagkapten? De tycker om mig. Det är ju hela laget där som har bakom mig och så att det är kul. De tycker väl att vi är som en nallebjörn, tror jag. Så att det tror jag. En lagkapten? Ja, som en nallebjörn. Det är inte många som kan vara det. Och nu ska laget till Stockholm för att kanske bli mästare i basketligan special. Min bästa, min favorit i tränare någonsin är Jonas. Jonas Autio är före detta landslagsspelare och det var han som startade laget i Göteborg för 5 år sedan. Och nu är man på väg att bli svenska mästare. Du ser på den här serien nu, ni är ju nära att vinna den. Ja, det kommer avgöras i den sista nu och det är spännande att det är lite dramatiskt i guldstriden. Vänta en sekund, leta upp garden, säkert pass, spring upp. Nu har vi jobbat några år och kommer mer och mer in på lite mer taktiska detaljer och linjer i spelet och sånt där som vi inte har sysslat med så mycket innan. Och de ser matcher på tv och de ser att det finns spelsystem och de ser garder i basketmatcher som visar tecken och kommer mycket från dem själva att de vill lära sig mera. Jericho, som är lagets guard och stora underhållare, har tidigare spelat mycket streetbasket men har efterhand lärt sig tycka om att tillhöra ett lag.
Basketligan special med 6 lag från olika delar av Sverige spelas under säsongen med komprimerade omgångar under 3 helger. Där alla lagen möter alla 2 gånger. Östersund, Sundsvall, Ockelbo, Uppsala, KFUM Central, Alvik och så Olympic från Göteborg. Jericho, det är tuffa matcher här. Jajamän, det är jävla roligt. Hur känns det i foten nu då? Jo, det känns bra, men alltså, jag kommer ändå spela. Har lite ont lite grann, men det går. Du kommer spela? Ja. Hans Olympic lyckades mycket bra med både taktik och skytte. Och Jonas Autio, som också ligger bakom idén med en riksserie, var nöjd. Det betyder väldigt mycket att basketligan är en officiell del av Svenska Basketförbundet. Det ger en signal om att våra spelare i första hand är basketspelare och i andra hand funktionsnedsatta. Fast någon större spänning eller dramatik blev det aldrig. Olympic var det starkaste laget. Man förlorade bara en enda match totalt. Svensk mästare, hur känns det? Jo, det känns jättebra. Tränat jättemycket för den här säsongen. Varför tror du att ni vann hela turneringen? För vi har ett bra lag och bra stämning i laget. Är det det som har gjort det? Ja, vi har kämpat för det här. Vi har vunnit hela ligan för den här förlusten, så vi ska vara mycket stolta och nöjda med den här säsongen. Okej? Okay? Med händerna.